Det här är min alldeles speciella skattkista och det verkar ju konstigt, för det här är ju bara en helt tom kurs ser det ut som. Den är inte ens publicerad. Men det här är min samling av frågebanker. Här samlar jag alltså frågor för Classic Quizzes så att jag sen kan återanvända dem i vilken kurs som helst som jag är lärare i på Canvas. Jag ska visa hur det funkar för det här är väl gömt. För att hitta mina frågebanker så går jag till Quiz i menyn och sen går jag upp på prickmenyn och här väljer jag att jag vill hantera frågebanker. Det finns två saker som är viktiga här för att detta ska fungera. För det första att varje frågebank är namngiven så att jag kommer ihåg vad det är som finns i den och för det andra att varje frågebank är bokmärkt. För det är det som gör att den går att använda i en annan kurs på Canvas. Det finns två olika sätt att lägga till en frågebank och det ena är ju rätt så uppenbart. Jag klickar på att jag vill lägga till en frågebank. Jag skriver vad den ska heta, trycker Enter för att spara och sen klickar jag på Frågebanken och sedan väljer jag Lägg till fråga för att lägga till nya frågor i frågebanken. Det är precis som att jobba med frågor inne i ett vanligt quiz. Det andra sättet att lägga till nya frågebanker det är att jag väljer att gå till Inställningar och så väljer jag att jag vill importera kursinnehåll. Väljer att jag ska kopiera en Canvas kurs och söker upp kursen jag ska kopiera från. Och sen är det specifikt innehåll jag vill importera och jag klickar på Importera och så får jag välja Innehåll och då får jag upp så att jag kan välja bland de frågebanker som finns i den kursen. De två vill jag hämta. När jag nu har gjort importen så måste jag också se till så att de blir bokmärkta. Så jag går tillbaka till Quiz och jag klickar på prickarna och väljer Hantera frågebanker och så letar jag upp de som jag nyss importerade. Det var de här två och så bokmärker jag dem genom att sätta ett litet kryss på flaggan. Det var det. Vill du se hur jag använder min frågebank också så häng med till en annan kurs. Här har vi en helt annan kurs och här har jag redan börjat göra ett quiz med de inställningar som jag vill ha i quizet. Och så är det dags att lägga till frågor. Jag går in på Redigera och väljer fliken Frågor för att börja lägga till frågor. Och här är det då viktigt att jag klickar på Hitta frågor. Och då ser du att jag får upp alla mina frågebanker som jag hade markerat som bokmärkta och sen behöver jag bara hitta den banken som innehåller frågorna jag vill använda. Jag väljer den och så väljer jag att jag vill ha in alla frågorna och så rullar jag lite längre ner och väljer Lägg till frågor. Och jag ville ha in de manliga skådespelarna också så jag hittar frågor en gång till. Väljer de manliga, väljer alla och så ska jag alldeles strax lägga till dem. Men nu skulle jag bara kommentera en sak till. Och det är att ser du här att jag har råkat få dubletter av min frågebank som heter Skyltar? Och jag kan ju se vilken kurs de olika frågebankerna ligger i. Så för att slippa dubbletter så kan jag då gå till en av kurserna och ta bort bokmärket bland frågebankerna så slipper jag ha dubbletter här. Men med Harry Potter-frågorna var det inga problem. Jag lägger till dem också och sen väljer jag att jag vill spara och publicera mitt quiz och så förhandsgranskar jag det för att se så att det ser ut precis som det ska göra. Ganska snabbt och smidigt, va?